Han är nervös. Försöker dölja det. Vet att han inte längre orkar motstå behovet av att dricka. Kom ner och ät nu. Maten är serverad. Hallå. Om vi klarar oss igenom det här så måste vi skära ner personalen. Men det vägrar mamma. Jag tycker vi ska skära ner David. Nej, men börja inte med det där. Jag ska döda dig om du rör mig. Ta honom då. Rör mig inte. Kan du inte förlåta mig? Nej. Gud förlåter. Det är hans yrke. Är det dags nu?